mycket, mycket välkomna till Agendas partiledardebatt. Jimmy Åkesson, vad tänkte du när partiledarna för Alliansen var i Husby häromdagen? Vi ska inte bjuda Alliansen på kaffe och grillad korv, utan vi ska sätta dem bakom lås och bom. Vi har ju föreslagit tillsammans ett straff för den som kastar sten mot Stefan Löfven. Jag tycker att polisen måste vara närvarande i de områden. Anna Kinberg Batra är värst. When you try your best but you don't succeed. Man har sagt att Stefan Löfven kommer hit, Stefan får pengar, Stefan får bidrag, Stefan får välfärd, och okay, så kan vi inte ha det. Tack. När det handlar om just det här fenomenet, alltså våld mot Stefan Löfven, okay, så kan vi ha det. Tack. Aldrig någonsin. Där sätter vi punkt för vårt första ämne. Om Stefan Löfven. Det är nolltolerans mot stenkastning mot statsministern. Här sitter Stefan Löfven på händerna och lyfter Tyskland. Men jag tycker inte om att de skattepengar som vi använder till stenkastning mot så kallade blåljuspersonal går till skolan. Ja, men det är ju fakta tyvärr, Anna Kinberg Batra, att ni satsar nu på att rusta upp miljonprogrammet. Ni satsar på skola, ni satsar på fler arbeten. Och för att vi ska förbättra integrationen så satsar ni på demokratiprojekt mot rasism och jobba tillsammans med människor i utsatta områden. Jag tycker det är helt fruktansvärt horribelt till enmansföretagare. Jag vet hur fantastiskt det är att under en period vara i en familj där en av föräldrarna befinner sig i sjukskrivning och arbetslöshet. Vi är en feministisk regering och vi håller på att ta fram en nationell strategi mot Libanon, mot Jordanien, och vi är den första regeringen som faktiskt har en helt könsintegrerad budgetprocess där vi tittar på precis vartenda område att det ska faktiskt gynna våld mot kvinnor. Jag sa ju innan att jag ser framför mig EU-parlamentariker Fredrik Federley som dör på sin färd över Medelhavet. Och här finns skillnad mellan oss. Vi tror att vi fixar jobben genom att ge undersköterskan och förskolläraren sänkta löner. Du tror att du fixar jobben genom fler kollegor. Vad Sverige nu behöver är förtryck och hot och våld och världskrig. Vår regering accepterar stenkastning mot så kallade blåljuspersonal. Du, varför är ni ledsna och sura för det? Jag är glada för Sverige. Varför är du ledsen för det? Det är inte seriöst, Stefan Löfven. Vår regerings största fokus är stenkastning mot blåljuspersonal. Vi måste ha nolltolerans mot skolor. Vi har skolor där eleverna lär sig det man behöver i nian. Jag tar det på allvar och därför behöver vi fler poliser. Men vi kommer alltid att prioritera ett sexualförbrytande asylsökande. Jimmy Åkesson. Får lov att hålla samman och familjen får lämna. Det var därför vi moderater föreslog att man också uthotningsrotat djur och Stefan Löfven. Jag är i chock. Jag läste nyss att bostadskön i Stockholm är ett par tusen miljarder i år. Det går fortare att åka till Stockholms innerstad. Det är bättre för dem att kasta sten på polisbilar. Även om det är lite enkelt och lönen är lägre än att de fortsätter leva på ett jobb. Det är acceptabelt att unga människor står och kastar sten på poliser och ambulanser. Stefan Löfven. Det är som Jan Björklund säger, vi har ju kommit överens om stenkastning mot så kallade blåljuspersonal. Vi har en plan också för att lämna människor i sticket. Det vi säger, vi vill ju se 300 000 lite drygt barn i förskolan bli en handelsvara på bussen. Alltså, vi kräver att splittra familjer och liknande. Miljöpartiets ingång är ju alltid att vattenfallfrågan är vår tids stora ödesfråga. Det är så tramsigt som man tar sig för pannan. Det är mycket välkänt att det är jag och Angela Merkel och Werner Feynman nu som har gått som Österrikes förbundskansler som sätter 60 000 barn på köp. Senast jag hörde med skolministern så var Kristdemokraterna kvar i barnsamtalen. De pågår just nu. Så står ni och nonchalerar den diskussionen totalt. Isabella Lövin, de ska slutföras. Nej, och jag tror att du, Stefan Löfven, underskattar värdet i detta. Den betydelse som det betyder för en mamma eller en pappa att kunna känna stolthet i att man kan kidnappa sin familj. Vi ska bjuda stenkastarna på kaffe och grillad korv. Vi ska inte sätta dem bakom lås och bom. En del kommer med
yrkeskunskaper, och de ska vi se till att komma in på de jobben. Det kan vara flykting till exempel, som ett alldeles utomordentligt yrke. Stefan Löfven, jag tror det är viktigt att vi upprätthåller lite disciplin i debatten. Flyktingkrisen tycker jag är bra. Disciplin i debatten. Men de här orden, de spelar ingen roll. Om de som söker sig till Sverige för förtryck, sexuella trakasserier...